Det här är ett stormkök och det borde alla ha hemma. Jag ska förklara varför. Fördelar, nackdelar och risker. Är du ny här så kan du prenumerera för fler tips och tricks från landet. Det här, det är ett stormkök, över 40 år gammalt, men fungerar fortfarande alldeles utmärkt. Tänkte jag skulle gå igenom de olika delarna först. Ett stormkök består av ett antal olika delar. Du har en rem för att hålla ihop det, en stekpanna, du har en brännare med ett skruvlock på. Den brukar komma med en gummipackning när den är ny som sitter inuti. Men den brukar brännas bort när någon försöker eller släcka stormköket utan att ta bort gummipackningen. Du har en underdel som brännaren sitter i och en överdel som du använder för att hålla kastrullerna. Sen den här grejen, det är en tång. En tamoj är det vetenskapliga namnet på den. Och den använder du för att lyfta den varma kastrullen och den varma stekpannan. Så till fördelarna med ett stormkök. Tycker om att vara ute i skogen så kan du få varm mat i alla väder. Och när strömmen går i lägenheten eller i ditt hus så har du tillgång till en spis så du kan laga riktig mat även utan vedspis. Bränslet till stormkök, det är T-sprit eller rödsprit som det också kallas. Det är samma sak som etanol, den man dricker. Och det kan du hitta på i stort sett vilken bensinmack eller varuhus som helst. Och skulle det gå så illa att civilisationen kraschar och går under så kan du även tillverka din egen etanol själv hemma på gården. Det går också att elda ett spritkök med metanol, alltså etanol fast med M i början. Och det är en annan alkohol. Metanol har en fördel och två nackdelar som bränsle. Fördelen är att det inte sotar. Nackdelarna är för det första att lågan är stort sett osynlig i dagsljus så det är lätt att bränna sig. Och för det andra så är metanol dödligt giftigt. Har du tur så blir du bara blind om du får i dig det. Råkar du spilla T-sprit i dina vita bönor så smakar det vidrigt. Men spiller du metanol i bönorna så kan du dö. Så till nackdelarna med ett spritkök. Det är framförallt två. Tid och sot. Det är relativt lågt energiinnehåll i T-sprit. Så ett spritkök tar lite längre tid för att koka upp vatten till exempel. Då går det betydligt snabbare om du har ett gasolkök. Men då måste du också ha extra tuber med dig när gasolen tar slut. Och personligen så har jag sällan bråttom när jag är ute i skogen. Nackdel nummer två är att T-spriten sotar. Kastruller och stekpannor kommer att vara kolsvarta i botten. Och det får man tänka på när man packar ner det igen. Ha gärna med en plastkasse någonting att lägga i. Sotet färgar allting svart och kan vara lite knepigt att få bort dessutom. Förresten så finns det ytterligare en nackdel med T-sprit, det är om du reser utomlands. Här i Sverige så finns det ju att få tag på nästan överallt, men jag har själv utan framgång letat T-sprit i Danmark till exempel. Så till riskerna med ett stormkök, det är ju framförallt brandfaran. På ett scoutläge när jag var i tonåren så såg jag en person som försökte fylla brännaren utan att kolla att den var helt släckt och kall. Resultatet blev en lång eldsflamma som sprutade ur T-spritsflaskan och satte eld på en tjej som satt bredvid. Eftersom vi var scouter så visste vi vad vi skulle göra och kunde släcka henne med en filt utan att hon tog någon skada. Men om brännaren slocknar innan maten är klar så måste den få kallna innan du fyller på. Mitt råd är att alltid känna på brännaren med fingret innan du fyller på T-sprit. Det är bättre att bränna sig än att elda upp en kompis. Jag lämnar en länk här nedanför till ett ganska standard stormkök. Det finns billigare men ofta har de tunnare aluminium och blir ännu buckligare än ett dyrare kök. Det går snabbt att packa upp ett stormkök. Och får det klart att värma maten. Speciellt om man har lite rutin på det. Har du gjort det några gånger så går det på några sekunder att få upp det. Skruva loss brännaren och få på kastrullen.
Den ska naturligtvis fylla på sprit och tända också. Men det är en marginell grej. Lika snabbt som det går att packa upp går det att plocka ihop det igen. Det är bara att placera grejerna i rätt ordning. Skruva på locket på brännaren. Vända på underdelen, sätta i brännaren och sen glöm inte tången och sen på med locket och krämen.